Så där, välkomna hit. Ytterligare ett lunchwebinarium. Även detta i samarbete mellan Södermanland, Värmland och Västmanlands fotbollförbund. Jag heter Daniel Lindahl, är utbildningsansvarig på Örebro läns fotbollförbund. Och som ni har sett här när ni varit inne så har vi också presenterat lite framtida webbinarier. Går bra att anmäla sig till dem via vår hemsida olff.se. Kan säkert vara någon som noterar att vi hade en felaktig dag på ett framtida webbinarium med Magnus Munken Karlsson där det ska vara tisdag. Idag har vi ett spännande och ett gediget innehåll framför oss. Jag ska inte bli långrandig utan vi ska snart släppa in dagens föreläsare. Men först lite information. Vi spelar in det här webbinariet. Vi kommer publicera det på våra YouTube-kanaler. Det finns möjlighet att ställa frågor i chatten och frågorna kommer att besvaras i slutet av föreläsningen. Vi kommer nog inte hinna med alla svar på frågor där, utan Jimmy kommer få berätta lite mer sen på hur vi kommer hantera eventuella fler frågeställningar. Som sagt var, vi ska inte bli mer långrandiga än så. Försöka avaktivera er mikrofon och ert ljud. Och så hoppas vi på en bra föreläsning här. Vi kommer ha lite videoavsnitt som kommer visas i föreläsningen. Och vi hoppas att det kommer flyta på bra. Annars får ni ha överseende med det. Så där Jimmy, varsågod. Scenen är din. Tack Daniel. Och vad roligt att få den här inbjudan och få vara här och prata med så många människor. Verkligen, verkligen ärande. Och nu ska vi säga, det är svårt att både trycka och prata samtidigt här, har jag lärt mig. Så det är både en stor ära såklart att få utbilda fotbollstränare och få frågor om detta här. Så att det är jättekul. Jag heter Jimmy Högberg för er som inte känner till mig. Och jag jobbar på lite olika sätt i svensk fotboll. Och dagens föreläsning här är kopplad faktiskt mot alla mina olika delar in i fotbollen. Oftast annars när jag föreläser så skulle jag säga att det är kopplat mot Svenska fotbollförbundet och jag står i deras kläder och pratar enbart utifrån så att säga deras eller våra slides som vi har jobbat samman där. Men idag så är tanken att få in lite ÖSK-perspektiv på det, få in lite historiskt perspektiv vad jag har gjort innan. Få in lite Svenska fotbollförbundet såklart med lite grejer vi jobbar med, har jobbat med när vi visar lite filmer och förhoppningsvis inspirerar till vidare fortbildningar, men också berätta lite grann om den entreprenörsdelen som jag har i mina olika hattar som jag har på mig så att säga. Jag har skapat en app till exempel och jag driver ett annat företag också som heter J2 Performance. Men min bakgrund är fotboll. Jag har hållit på med fotboll hela livet, men också med många andra sporter som ger mig en helhetssyn tror jag på hur man rör sig på planen och hur man kan ha nytta av att till exempel hantera inbromsningar och annat som gör att man kan undvika skador på ett bra sätt. Här finns lite kontaktuppgifter till mig som ni kan anteckna och ni får ju också ta del av ett utskick sen där det finns en sammanställning på lite kontaktuppgifter med, som ni kan titta på framöver sen. Men här ser ni lite av mina nuvarande arbetsgivare och också lite gamla arbetsgivare. Jag jobbar också lite grann för svensk elitfotboll, men jag kommer inte ha tid att gå in på det uppdraget här. Men annars idag så är det ÖSK, det är SVFF och sen är jag också en entreprenör som har till exempel en egen app som heter Varmos Football Fitness. Kommer in på det lite senare sen. Jag började jobba i ÖSK 2013 som assisterande tränare och med ett fysansvar. Och fick en förlängning detta året då och nästa. Och är väldigt glad och tacksam av att kunna få jobba i en sån historiskt fin klubb som ÖSK. Även om vi aldrig har vunnit någonting så tycker jag att klubben står för väldigt många bra och fina värderingar som jag delar. Och är väldigt tacksam för att få jobba på högsta nivå med fotboll. Och idag så skulle många säkert kunna vara intresserade av att veta exakt vad gör ni i ÖSK och sådär. Men det är inte helt enkelt att för mig presentera här bakom en skärm där det sitter flera hundra och lyssnar och där ni alla har olika intressen och bakgrund och jobbar på olika. En del jobbar med kanske pojkar som är 6-7 år gamla och en del jobbar kanske med vuxna och så vidare. Så att därför försöker jag ge en lite allsidig bild runt det här med
fotbollsträning och förberedelseträning så som jag ska komma in på. Men till vardag så är jag väldigt mycket i Örebro SK och jobbar med A-laget där. Så väldigt glad och tacksam för det. Jag har också en liten sejour på några år i Estlands landslag. Där jag fick uppleva internationell landslagsfotboll. Och de här bilderna är faktiskt från den allra första matchen där som vi spelade på Wembley. Väldigt nervöst såklart, men väldigt häftig upplevelse att få ha varit med i ett landslag. Så jag hade glädjen att få jobba där i ungefär 2 år och jobbade också med tränarutbildningen där borta då. Och pausade tränarutbildningsarbetet i Sverige under den perioden. Så det gav också perspektiv på olika kulturer och hur man kan pedagogiskt möta andra kulturer och hur de ser på träning i fotboll och så vidare. Så väldigt tacksam för det. Jag har också haft den stora glädjen att få jobba i Brasilien. Under 2017 där så jobbar jag i ett lag som heter Atlético Paranaense. Och då kan man säga att jag var där som en konsult anlitad av ett amerikanskt bolag för att utbilda hela den här föreningen eller klubben i fotbollsfys. Och mitt arbete där var att hjälpa alla de tränarna som jobbade i klubben och sjukgymnasterna och så vidare. Så jag var, man kan säga, en assistent till alla dem, men också rent formellt en utbildare. Vi hade träffar och där jag utbildade dem på eftermiddagarna och så. Men också på planen hjälpa till med alla möjliga arbetsuppgifter. Och det var jättehäftigt att få vara i en sån stor klubb. De var faktiskt i final året efter jag lämnade dem i Sydamerikanska cupen, som ni ser på bilden i mitten där nere. Och de vann. Samma år vann Chelsea här i Europa. Och då kan man få ett perspektiv på att det här är en väldigt stor klubb i Sydamerika då. Med personal på ungefär 200 personer, om man jämför med ÖSK då, som kanske några har lite insyn in, så är vi ungefär en personal på 15 personer. Och då räknar jag inte spelarna, utan bara vi som är tränare och som jobbar med anläggningen på olika sätt. Så var de ungefär 200 personer. De serverade alltså på restaurangen dagligen ungefär 700 gäster som kom dit till den restaurangen. Med all oss i personalen, men också med alla våra spelare. Och vi hade ungefär 120 stycken akademispelare inneboende på den här anläggningen. Så ett väldigt häftigt uppdrag för vardag ett år och få jobba med att utveckla till exempel deras gym här. Och bygga upp det och utveckla deras träning och hjälpa deras tränare hur man kan tänka runt fotbollsfys. Väldigt häftigt. När du nu sitter och lyssnar här idag så kommer jag ge en bild på olika sätt. Lite inspirationsbilder så att säga, att jag har varit iväg på lite grejer och så. Men också rent praktiskt övningar som jag kommer visa och berätta hur man kan tänka kring. Mitt tips till dig då är att vara liksom open-minded. Tänk att du gör säkert massa bra grejer redan. Men fundera nu på, finns det någonting här som jag kan ha nytta av, som jag kan ta med mig? Finns det någonting som verkar spännande som jag också kan kanske studera vidare och lära mig mer om? Och ha ett öppet sinne för det. Det tror jag kommer kunna hjälpa dig. I Svenska fotbollförbundet så pratar vi om en fotbollsaktion. Och det skulle man kunna definiera på detta sättet som jag gör nu. Alltså till att börja med så har vi lagets arbetssätt. Det är alltså ett lagets arbetssätt att samarbeta på planen. Laget kommunicerar med varandra. Vi gör en förflyttning, till exempel i ett försvarsspel, och då måste övriga spelare hänga med på den förflyttningen. Ungefär likt som fåglar förflyttar sig på himlen så här, som ni kan se. Även om det inte sker ett tal, att man inte pratar med varandra, så sker det en kommunikation. Man ser vad den andra gör och då måste man bara kunna reagera på det på ett bra sätt i spelets olika skeden. Anfallsspel, omställning, försvarsspel. Och detta är liksom grunden. Detta sker hela tiden. Vi är någonstans i spelets skeden och då befinner jag mig i en helhet. Och då ska jag liksom hantera alla övriga spelare och de ska hantera mig. Precis som fåglarna här hanterar varandra. Och man kan kalla det för kommunikation, lagets spelförståelse. Alltså spelförståelse på lagnivå kan man också säga. Inom ramen för detta så ska sen spelaren ta beslut. Det kommer uppstå någonting, till exempel i anfallsspelet. Vi har bollen, någonting kommer ske. Och då kommer jag bara ta ett beslut för vad jag ska göra. Och sen så ska jag utföra det beslutet. Precis som människor som rör sig i gatukorsningar. Där det inte är givet vad som ska ske. Till exempel i Hanoi här där det inte finns några
röda ljus, utan hoppsan, där kom visst en moppe rakt igenom. Man måste anpassa sig. Tid och yta måste anpassa sig precis som du måste göra på fotbollsplanen. Och varför visar jag de här bilderna från naturen här och den här miljön i trafiken? Jo, men det är för att på något vis inspirera till att komma bort ifrån det här kanske tankesättet att man står på en kon och så ska man passa bollen till en annan kon. Utan fotboll är mer ett flödande spel där det sker saker hela tiden och man måste kunna hantera tid och yta. Och den här bilden tycker jag är lite rolig. En äldre man som ska gå över gatan. Och även i fotboll idag så kan man ju vara lite äldre och spela. Till exempel i vårt fotbollslag Nordin Gersic som börjar snart bli 40 år gammal. Han kan fortfarande spela fotboll på högsta nivå tack vare att han är väldigt duktig på lagets kommunikation. Han förstår spelet. Sen så tar han ett bra beslut och sen så agerar han i det beslutet. Och då blir det en fotbollsaktion. Så även om man är äldre kan man klara av det på ett bra sätt. Om man är yngre då? När ska man börja tänka så här när man är yngre? Är ofta frågan. Jo, men om man tittar i återigen då, inspirationen här till den här killen som sitter på mopeden här. Så det är klart att han är med pappa här. Eller den här killen som är med morfar eller farfar. Och kan lära sig hantera situationer som den som uppstår. Tid och yta. Inspirerat från den övriga världen utanför fotbollen. Så de tre delarna. Lagets kommunikation. Alltså kommunikationen. Beslutsfattandet och att utföra detta beslutet. Det kallar vi för en fotbollsaktion. Och sen ska det utföras gång på gång på gång så ofta som möjligt, så länge som möjligt i 90 minuter om man spelar vuxenfotboll. Och det kallar vi för fotbollsfys. Så det var bara ett litet inspel i hur vi brukar utbilda på fotbollförbundet. Och när vi då kommer ner till varje liten aktion så kan det till exempel vara i anfallsspelet att passa, ta emot, skjuta. Men det kan också vara att i försvarsspelet tackla, blockera skott eller pressa. Och alla de här delarna behöver vi kunna göra många, många gånger under en match. Och det ritar vi och symboliserar vi med ett kryss. Krysset är en aktion. Och det var precis det jag gick igenom. Lagets kommunikation, beslutsfattandet, agerandet, pang. Det blir krysset, det blir aktionen. Och sen ska detta upprepas under hela matchens gång. Och då kan man såklart fråga sig, hur kan jag nu träna på detta då? Hur kan jag träna på bättre aktioner men också att behålla bra aktioner i slutet på matchen? Hur ska jag bygga övningar för detta? Och då kan vi ju gå in och börja prata om fotbollsövningar och ge den typen av exempel i en utbildning till exempel. Idag så är min tanke att vi framförallt ska prata om det vi gör som uppvärmning eller förberedelseträning. Och jag ska komma in mer och mer på det. Men bara för att ge en liten bild på olika typer av fotbollsaktioner så har vi här en längst ner till höger en spelare som löper en lång löpning. En spelare som befinner sig på utsidan, eller vad ska jag säga, han är yttermittfältare. Och sen har vi den andra spelaren här, nummer 8 uppe till vänster, som är innermittfältare. Och då kan vi se att det är en väldig skillnad på deras aktioner, deras sätt att röra sig på planen. Så en innermittfältare rör sig på ett sätt, en yttermittfältare på ett annat sätt. Och det kommer ju ske automatiskt om man är på rätt plats i de olika spelövningarna man gör. Men det är rätt intressant att titta på videos här, för att då får man en förståelse för vad varje spelare gör och inte bara tv-bilden som man ibland kan se där man följer bollen. Utan här tittar man på en spelare och då kan man få en förståelse för alla de riktningsändringarna som sker, start-stopp, men också de här längre löpningarna som behöver komma in ibland, som vi såg ett exempel på här från Nani när han löper en lång löpning och får sen bollen och ska slå ett inlägg. Så olika fotbollsaktioner behöver vi träna oss för. Om vi nu ska fortsätta resonemanget här om att bli bättre på våra fotbollsaktioner, så finns det fyra viktiga delar att lära sig som vi utbildar mycket idag på förbundet. Och det är att förstå var är den här aktionen. Som spelare behöver jag förstå var jag ska befinna mig, min positionering. Jag behöver också förstå när den här aktionen ska starta. Jag behöver också förstå den riktningen som aktionen ska utföras i. Och om vi tar exemplet med Usain Bolt här uppe.
om man tar exemplet med friidrottarna som springer 100 meter så är det ju väldigt häftigt att se världens snabbaste man i det här fallet, Usain Bolt, springa. Men det är ju givet var han ska starta någonstans. Det är ju givet att startpunkten är på startlinjen. Det är ju givet när han ska starta. Startsignalen går. Han lyssnar, han hör. Och det är givet att det är rakt fram. Ingen av de delarna kan ju han ändra på. Utan det enda han kan träna på är explosiviteten, farten. Och det är det han lägger allt sitt fokus på. Medan Zlatan i det här fallet här nere, i det här klippet vi ska se nu, så får ju han själv bestämma var han ska vara, när han ska starta och i vilken riktning. Är det givetvis också den sista delen, den här med explosivitetsdelen, den finns ju där och den är ju också viktig att jobba på, och det är framförallt den delen som jag nu ska komma in och prata lite grann om på den här föreläsningen då, och hur man kan tänka i sin förberedelseträning. Nu är det lite pinsamt här, för jag har en katt här som jamar. Jag kan tänka mig att det är lite coronagrejer, men jag känner att om detta här nu hörs i högtalarna, då låter det illa. Så jag måste bara öppna dörren så katten får springa ut. Och då kanske någon skrattar, men så är livet ibland. Katten är på plats och så är jag tillbaka. Yes, då så ska vi fortsätta att prata om fotbollsaktionerna och hur vi kan göra de här bättre. Så förberedelseträning är någonting som vi ska ägna den största delen av här nu åt, och vad det är för någonting och hur man kan tänka runt det. Och ni ser några bilder här på kända lag runt om i från världen här, tyska landslaget bland annat, som jag har blivit väldigt inspirerad av när det gäller just den här delen runt förberedelseträning. Om man pratar om uppvärmning, och så kan man fundera på hur har man av tradition värmt upp i fotboll? Och då skulle jag vilja säga att det har handlat mycket om att jogga. Det har handlat mycket om att statiskt stretcha. Att sitta på planen och stretcha efter man har joggat. Och när jag började som tränare i ett lag som heter Glanshammar i Örebro 2005, så tänkte jag ganska snabbt att det här är ingenting som spelarna gillar. De springer bara här och väntar på att träningen ska starta. Och det vill inte jag. Jag vill att träningen ska starta direkt när de kommer på planen. Jag vill få bort den här lunkande känslan av att vi lunkar här och sen väntar vi på att tränaren skriker. Nu börjar träningen. För det vi vill är ju att utveckla de här aktionerna. Jag vill ju inte utveckla liksom lunkande spelare, utan jag vill ju utveckla spelare som blir bättre i aktionerna. Så på den tiden började jag klura på hur man kunde få till det på ett bra sätt. Och började resonera lite grann med mig själv om att, och studerade under tiden och så vidare. Att de här spelarna när de värmer upp och väntar på träningen, då är de i sin comfort zone. De är i sin bekvämlighetszon. De joggar omkring här. Jag vill inte det, utan jag vill använda tiden maximalt. Jag vill ta ut dem i den här lärandezonen som är på något vis lite mer utmanande, lite svårare. Men jag vill inte heller göra det för svårt så man får ut dem i någon form av panikzon där de blir liksom, oj, det här var alldeles för svår övning för snabbt. Utan jag vill ju få dem i den här magiska gränslandet. För ganska snabbt om man börjar räkna på tid så kan man ju göra en lätt översikt här att 15 minuter per pass, 3 gånger per vecka, 40 veckor på ett år. Det blir alltså 30 timmars träning som jag antingen kan inom citationstecken kasta bort, eller så kan jag göra övningar som jag faktiskt kan utvecklas i. Och det var väldigt mycket så här jag började klura då på den tiden och tänkte hur skulle jag kunna göra detta på ett annat sätt för att samla på mig träning. Eller hjälpa mina spelare att samla träning. Samtidigt då, under årens gång här, så har det ju pågått forskning om man gör övningar i sin uppvärmning, systematiska övningar, så har det visat sig att det blir faktiskt färre skador. Det har visat sig i fotboll med det här knäkontrollprojektet. Jättefin stor studie som har gjorts. Det har visat sig i Norge i olika sporter. Det har visat sig inom olympiska kommittén, inom så att säga IOC, internationella olympiska kommittén. Det har visat sig också med i FIFA som har gjort att fram det här med 11+. Där man har undersökt och tittat att om man gör vissa övningar på ett systematiskt sätt, om man upprepar detta här, så verkar det som att det blir färre skador. Och det är ju helt fantastiskt om det är så. Låt oss använda det då och inte bara inom situationstecken jogga runt och sitta och stretcha. Under den här perioden så började jag också studera de här Team Exos.
det var de som jag sen blev också anställd av när jag var i Brasilien för att utbilda de här brassarna då i det här sättet att jobba. Och jag började titta på vad gör de här bästa, de här som jobbar med tyska landslaget, och jag har ju sett bilder och filmer, och vad är det de sysslar med liksom? Hur tänker de och hur har de byggt upp detta? Så jag tillsammans med min gamla kollega Johan Svensson, eller gamla, han är min nuvarande också fast i förbundet, och vi har också ett företag som heter J2 Performance tillsammans, så vi jobbar en hel del ihop. Vi åkte på lite utbildningar hos de här, vi var i Tyskland, i Dortmund, och vi har varit i USA och så vidare, och försökt se vad gör de här som verkar smart så att säga, som verkar bra. Så tillsammans med den här forskningen som vi visste fanns och tillsammans med vad de här bästa gjorde, så började vi klura på någonting som vi började kalla för förberedelseträning istället för uppvärmning. Få bort ordet uppvärmning och prata träning istället. Och anledningen till detta är att helt enkelt få mer träning som ger effekt. Effekt genom att få färre skador och effekt genom att helt enkelt få bättre fotbollsaktioner. Spelare som kan hantera inbromsningar och så på ett bättre sätt. Jag brukar ta den här metaforen bara för att förklara det jag ska komma in på nu. För det är 5 olika övningskategorier i den här förberedelseträningen. Och då brukar jag säga att ja, men när du går upp på morgonen och ska klä på dig kläder, då finns det ju en byrå. Och då tar du alltid någonting från varje byrålåda. Du tar alltid en tröja i översta byrålådan. Du tar alltid ett par kalsonger, ett par strumpor och så vidare. Sen så kan det skilja sig åt att ibland är strumporna blåa, ibland är de orangea. Men jag tar alltid någonting från lådan av strumpor. Och precis på samma sätt är det med de här övningarna och de här kategorierna jag ska gå igenom alldeles strax. Om du som tränare lär dig att alltid välja någonting från varje kategori, då kommer du vara klädd för fotboll. Då kommer du vara förberedd för den träningen som kommer. Och du kommer också förhoppningsvis att på lång sikt utveckla spelare som kan hantera de här fotbollsaktionerna på ett bättre sätt. Start, stopp, landningar, dueller och så vidare. Att undvika skador, det är det som är målsättningen då. Då har vi 5 kategorier som vi har sammanställt och som vi utbildar i på Fotbollförbundet. Och det är som sagt baserat på forskningen, men det är också baserat på hur andra duktiga människor har satt samman liknande system, typ de här exos då. Så vi har aktiveringsövningar. Jag ska snart komma in och visa filmer på allt det här också. Vi har dynamisk rörlighet. Vi har löpteknik. Vi har fotarbete. Vi har hoppa, landa, löp. Okej. Okay. Sen brukar jag alltid säga så här att börja din träning med fotboll. Låt spelarna få varsin boll. Låt dem få driva runt. Låt dem få passa bollen. Låt dem få kanske jonglera bollen. Låt dem få leka med bollen så att de känner att det är fotboll. Börja inte med att jogga. För då blir det här igen. Okej, vi joggar och lunkar och väntar på att fotbollen ska börja. Börja med fotboll direkt. Men gör det på ett smart sätt så att det inte blir matchspel 11 mot 11 på hela planen. Utan börja med att kanske alla har varsin boll och de driver bollen på en yta. Och så kanske man ska byta boll med varandra liknande. Sen så kan man då bryta av med att göra lite aktivering. Gå tillbaka till fotbollen. Lite dynamisk rörlighet. Gå tillbaka till fotbollen. Och så kan man bygga upp det på detta viset. Så att under en 10-15 minuters period ungefär. Så har man en kombination av de här fysövningarna då, om vi kallar det för det. Men övningar där spelarna jobbar utan boll kanske. De hoppar över en häck till exempel. Eller de gör ett marscheringssteg. Men också att de får ha med bollen på olika sätt. Och jag ska ge er lite grann tips på det då snart som sagt. Så fundera på vilka färdighetsövningar skulle kunna funka i min miljö. Och hur skulle detta kunna kombineras med lagets arbetssätt? Det vill säga den här kommunikationen som laget har, som jag börjar prata med, att en fotbollsaktion handlar ju om kommunikation, beslutsfattande, agerande. Hur kan jag börja jobba med den här kommunikationen också samtidigt? Okej. Okay. Så vi ska gå igenom här nu och titta lite grann på de olika kategorierna. Och förhoppningsvis ge lite rörliga bilder, eller ge lite rörliga bilder så ni kan få en känsla för vad det är vi pratar om. Det här materialet är vårt tränarutbildningsmaterial som vi har för Svenska Fotbollförbundet och gjort tillsammans med SISU. Som jag är väldigt stolt och glad över. Det har under de senaste åren gjorts väldigt mycket fint material. Som du som tränare kan ta del av genom att gå våra utbildningar eller köpa vårt material.
man kan köpa en bok, och då får man också tillgång till de här videorna på internet och få inspiration av och så vidare. Här ser vi alltså aktiveringar. Aktiveringsövningar. Det handlar om att aktivera viktiga muskelgrupper för fotboll. Där uppe på den liggande bilden så ser vi aktiveringar av sätesmuskler och ljumskmuskler. Som används väldigt mycket när man gör accelerationer, inbromsningar. Här nere ser vi övningar för bålpartiet. Bålen används mycket när man gör de flesta aktionerna. När man passar, skjuter, tacklar, accelererar, bromsar in och så vidare. Ni ser också där uppe där vi kan använda miniband och pressa utåt för att aktivera sätet lite grann på ett annat sätt än att pressa inåt mot bollen. Så en princip här att nämna är att vara liggande först och sen så blir man stående sen. Ha en slide till för att visa lite andra stående övningar. Och sen princip nummer två, en förutbestämd övning till att den blir mer reaktiv. Så jag vet precis vad som ska hända. Och sen nästa steg är att det blir lite mer att jag ska reagera på någonting. Och så gör jag detta kanske i en minut. Nu står det lite slarvigt där, så 2 till 5 minuter varje träning. 1 till 5 minuter per pass. Det var lite slarvigt. Men det behöver inte vara mycket tid det handlar om. Det kan räcka med en minut. Man gör 2 sådana här övningar. Man ligger ner och gör en övning för sätesmusklerna så som ni ser där uppe. Och sen kanske man gör en för bålen på det viset. Alternativt att man väljer då att vara stående istället. Fotboll är ju ett stående spel. Man är ju mestadels uppe och springer och står. Så att använda övningar som är stående är ju mer likt, det är mer specifikt. Men det kan också vara bra för framförallt kanske unga spelare att ligga ner en del för att lära sig hantera kroppen också liggande. På bilden där uppe så ser ni ett arbete med miniband där vi också då tränar oss att förflytta oss i olika riktningar. Så man skulle kunna säga att detta här är snabbhetsträning. Där man tränar på att utföra den här aktionen snabbt. Fast man gör det tidigt i passet och man gör det på ett kontrollerat sätt. Och för att då få lite träning för de här musklerna. I det här fallet med ett gummiband. Bilden där nere så ser ni lite reaktiva exempel på hur man kan jobba med bålaktivering. Men också som du ser spelarna är stående. Så det är också såklart en fotled. Det är ett knä, det är en höft. Det är hela kroppen som är involverad i det här. Och att kunna hantera den här lilla duellen man får då. Stå på ett ben, stå på två ben och så vidare. Det blir också ganska lekfullt när man jobbar tillsammans med en partner på detta viset. Nummer 2. Dynamisk rörlighet. Jag ska också bara skjuta in det här med frågor då. Daniel nämnde ju det lite grann. Och det kan finnas frågor nu och jag hoppas att det gör det hos dig. Men jag väljer att göra så här att du kan inte ställa frågor nu under själva presentationen. Utan vi får se när vi är klara med presentationen då. Då kan det finnas möjlighet på slutet. Och sen så finns det möjlighet att skicka in frågor i efterhand. Och då är min plan att spela in en ny film. Där jag kommer svara på de här frågorna muntligen. Och eventuellt också då komplettera med någon film. För det kanske var någon man ville fråga om någon film eller någonting. Och då kan jag visa den filmen och svara på den frågan helt enkelt. Så är min plan. Yes, dynamisk rörlighet. Det är alltså syftet att klara av rörelser som till exempel ett långt löpsteg eller att klara av att pendla benet högt om man behöver göra det, vilket man behöver i fotboll ibland. Bollen kommer högt upp och man får tvingas ta bollen. När det gäller att jobba med rörlighet så försöker jag ofta kombinera de här rörlighetsövningarna med förflyttningar. Du ser en spelare här uppe som jobbar med en sidledsförflyttning och samtidigt så kombinerar vi det med rörlighet. I det här fallet för ljumskarna. Eller för utsidan på höfterna. Sättet. Så vi tränar med på den här spelarens koordination. Förmåga att röra sig i sidled som är väldigt viktigt i fotboll. Kroppskontroll här. Men samtidigt då rörlighet i detta också. Så inte det här statiska som ni såg en bild på. Där det satt en tjej på planen och bara stretchade sitt säte. Utan här tvingar spelaren göra övningar som är lite svårare. Jag nämnde ju det för dig att jag vill få bort dem från den här bekvämlighetszonen. Jag vill få in dem i en övning som kräver lite mer närvaro. Lite mer tankeverksamhet på vad man sysslar med. Inte bara att man kan vara helt bekväm. Utan det krävs att man verkligen gör sitt bästa. En övning här för att jobba med rörlighet för baksida lår. Men som du ser så blir det också ett litet hopp, en landning
och väldigt mycket kroppskontroll i en sån övning. De här filmerna är såklart till för att du som tränare ska kunna bli hjälpt och att det inte bara ha en bok att läsa i och så här ska man göra, utan filmer säger ju lite mer än ett skrivet ord i det här fallet, och då är filmerna bra för att kunna också visa sina idrott eller sina fotbollsspelare hur man kan göra. Löpteknik handlar om att ändamålsenligt kunna förflytta sig framåt, bakåt eller i sidled. På bilden här så ser du en spelare då som rör sig i sidled. Och fotboll handlar ju absolut inte bara om att löpa rakt framåt och bakåt, utan också att kunna vara väldigt snabb i sidled. Och ju mer aktion jag ger neråt, ju mer reaktion får jag tillbaka från marken. Enligt Newtons lag där, va? Den andra lagen om man minns rätt. Så ju mer kraft jag ger i en viss riktning, desto mer motkraft får jag. Och då kan jag träna mig i att helt enkelt få ett snabbare löpsteg. Vi ser här från tekniken. Förbaskade katten här. Jag tror man kommer med på några Fredrik och Philips 100 höjder för att katten är i bild här hela tiden. Nu är katten ute i alla fall. Så, löpteknik. Så det handlar alltså om att kunna ge kraft i marken. Att kunna röra sig framåt, bakåt och i sidled. Och där uppe ser du exempel på marschering. Där nere ser du exempel på övningen skipping. Skippingen är lite mer studsig som du ser. Och här får man också med det här med rörelsemönstret med armarna. Att röra sig framåt och bakåt med armarna. Att koppla på en medicinboll, det vill säga en lite tyngre boll ovanför huvudet så här, gör att spelaren automatiskt tränar sin hållning lite bättre. Utan att jag egentligen som tränare behöver berätta, tänk på detta, håll kroppen si eller så. Utan bara genom att säga, tryck bollen uppåt mot himlen, så måste spelaren hålla en bra hållning. Hålla kroppen i en bra hållning. Precis som när man ska löpa iväg framåt, bakåt och sidled, då behöver man ha en bra hållning och inte sjunka ihop som en hösäck till exempel. För att kunna ge lite mer kraft i steget. Och detta här är egentligen vad våra kompisar i friidrotten är experter på. De är ju jätteduktiga på löpteknik. Men kom ihåg att vi är inte friidrottare, så vi ska inte lägga 20 minuter av vår träning på detta. Utan vi ska lägga kanske en minut på detta. Men vi ska lägga en minut varje träning. Och gör vi det från det att man är kanske 8, 9, 10 år gammal, så gör man någon sån här övning där man får lära sig att använda armarna framåt och bakåt. Man marscherar kanske 5-10 meter framåt och 5-10 meter bakåt den dagen. Och sen är det klart. Det kanske tar 30 sekunder. Då gör det att man över tid definitivt kommer lära sig att löpa bättre. Så det här är en liten del i vår totala träningsmängd. Men det är ändå en ganska viktig del i fotboll att kunna springa bra och effektivt. Så genom att lägga in lite, men ofta, så kommer du över tid definitivt utveckla en löpteknik som är bra för fotboll. Fotarbete, punkt nummer 4, handlar alltså om att kunna förflytta fötterna så snabbt du kan på en liten yta. Så detta är också en typ av snabbhet. Men det är inte en snabbhet där jag ska förflytta mig en lång löpning, som ni såg den här yttermittfältaren för Portugal gjorde. Utan det här är på en liten yta att kunna förflytta fötterna. Till exempel om någon dribblar mot dig och du är försvarsspelare och måste kunna anpassa dig på liten yta. Så då vill vi jobba med full fart i en övning, 4-5 sekunder. Och det ska vara en liksom koordinativt inslag som ni ser här. Ena foten upp och ner, andra benet ut åt sidan. Båda fötterna in och ut och så vidare. Här kan man ju variera jättemycket. Och här kan man också, som jag sa, ta in det här med reaktivt. Alltså att man är reaktiv, att man ska reagera på en motståndare. Och om min motståndare förflyttar sig till höger, så ska jag också förflytta mig till höger och så vidare. En del gillar att använda stege. Och man kan absolut använda stegar för att träna på den här delen, fotarbetsdelen. Men jag brukar rekommendera att bara testa att ut spelarna på en yta eller på en linje. Och låt dem jobba lite så här. Stegen tar tid att lägga ut, och då ska alla ställa sig där bakom. Och då tar det kanske 3 minuter, 4 minuter för att alla ska göra liksom några moment som jag skulle kunna lösa på kanske 20 sekunder istället. Så jag kanske väljer att göra
4 sekunders arbete och sen vilar de kanske 4 sekunder och så kör de igen 4 sekunder. Så gör jag kanske 4-5 sådana omgångar. Då är det ju klart på en halv minut eller någonting sånt där. Och då behöver jag inte lägga ut stegar och så ska folk stå i kö och så tar det 3-4 minuter. Utan lite mer fart i träningen och komma vidare till nästa del. Den sista av de här delarna då, hoppa, landa, löp, handlar om att helt enkelt som rubriken säger, att kunna hoppa, att kunna landa och att vara snabb i olika riktningar. Detta är den mest explosiva delen av de här delarna i förberedelseträningen. Och i första hand så ska man lära sig att landa och bromsa och i andra hand att accelerera och löpa i hög fart och hoppa. Så det gäller att få sina spelare att bli duktiga att bromsa in. Och som ni ser på bilden där nere så hamnar spelarna i den här typen av inbromsningssituationer på planen. Och just när man tar foten så är det ganska intressant för man ser att spelarna är i ganska utmanande situationer på olika sätt att bromsa in och kunna reagera. Och tyvärr är det ju, eller tyvärr, men fakta är att många av våra skador, till exempel knäna, sker just vid inbromsningar. Och därför finns det ett stort värde i att lära sig att bromsa först, landa först. Man vänjer sig vid övningarna. Man blir inte överbelastad i till exempel här med man pratar om slatter och så nedre delen av knät som kan bli ömt på barn och ungdomar. Utan man lär sig att bromsa på ett kontrollerat sätt först och man bygger upp en tålighet i kroppen för det. Och sen efterhand så jobbar man mer med att också accelerera och hoppa och bromsa efter det så att säga. Jag ska visa några olika exempel på det. Och här ser vi också en bild på Messi som jobbar med ett sånt här stort superband åt midjan. Så det här, att ha med Messi här som är en av världens bästa spelare. Det kan ju, vad ska jag säga, riskera att ja, men gör Messi det så ska alla göra det. Men det jag vill liksom symbolisera den här bilden med är att visa på att den här typen av träning, det gör de bästa i världen. Och det finns också forskning som backar upp det. Så att det här är inte någonting som bara jag har hittat på, utan det är någonting som används runt om i världen. Utan det jag har försökt göra är att titta på forskning och se hur kan man göra det på ett bra sätt och vilka övningar är lämpliga och så vidare. Och sen då att försöka utbilda i att hur kan man få in detta under en vecka? Hur kan man göra övningar? Hur kan man lägga in det och hur mycket ska man göra och så vidare? Så det här används och det tips är att försöka lära sig lite om detta. För man kan göra väldigt mycket rätt ute på planen. Och det är ju där vi vill vara så mycket som möjligt. Så jobba med få upprepningar men med att göra detta ofta. Lite men ofta. Okej, okay, så ska jag visa lite grann från det materialet vi gjorde från B-ungdom. Så vi filmade på Granadjärsvallen här i Örebro då för några år sedan. Och det är roligt att se de här målvakterna här. Ismail nu som spelar i Degerfors i Allsvenskan till exempel. Mimmen som har spelat med KIF Dam tidigare. Så här ser du nu lite olika exempel på hoppa, landa, löp. Med lite fokus på det här med hoppen och landningarna. Och ni ser att fotboll handlar ju inte bara om att hoppa liksom uppåt framåt så som man gör i friidrott, att man ska över en ribba eller man ska ut i en grop och hoppa så långt som möjligt, utan väldigt mycket fotboll handlar om att kunna landa, att kunna vara stabil i landningen. Och ni ser här är det olika fotpositioner, fötterna parallellt men också fötterna i splitposition som det här kallas för. Och ni ser också att de reagerar på mig, så jag som tränare står framför spelarna och gör rörelsen och då bromsar spelaren, gör liksom spelaren samma typ av rörelse, i det här fallet en landning. Landning på ett ben. Så det är detta som är en landning. Och här nu lägger vi på ett hopp med en landning. Ett hopp med en landning. Och där ser ni en liten dubbelkontakt. Hopp med dubbelkontakt. Hopp bakåt. Hur ofta, kan du själv fundera på, hur ofta gör jag övningar där mina spelare får hoppa bakåt? Hur ofta får de hoppa i sidled? Hur ofta låter jag dem verkligen få träna sig i att hoppa med rotation så här? Och verkligen att sätta landningen och sen ställa sig upp. Inte stressa.
Utan sätta landningen, vara stabil i landningen. Sjunka ner så det blir en landning med låg tyngdpunkt. I texten där så ser du också ett exempel på en progressiv belastningsstegring. Det är det hon visar här nu, att hoppa med de här olika exemplen. Sen är också exempel på att hoppa med lägre häckar och att hoppa med högre häckar. Och att sätta den där sista landningen på ett bra sätt. Att hoppa framåt, uppåt, sidled, bakåt, rotation. Precis. Här ska ni få se ett exempel på just det här med dueller. Och en övning som jag gillar väldigt mycket. Men det är också en övning som kräver en hel del. Så det är en övning som är mycket svårare. Men tycker ändå det har sin plats att visa på hur det kan se ut. Och det är lite grann så här vi jobbar med ÖSK till exempel. Spelare som är vuxna, de är elitspelare. Och jag har också jobbat med många av dem i flera år. Och de nya spelarna vi får in, många av dem har ju jobbat på ett liknande sätt runt om i klubbar från andra delar av Sverige eller världen. Så många av dem är redan skickliga på den här typen av övningar. Men man får börja någonstans, så att även ungdomar. Jag hade med på första sidan också att jag jobbade på något som heter Grillska fotbollsgymnasiet. Det heter Jombaugymnasiet då. Då jobbar jag med ungdomar 16, 17, 18, 19. Och då jobbar vi också väldigt mycket med förberedelseträning i våra fotbollspass på gymnasiet där. Och det är intressant att se hur ungdomar som är 16, 17 år, hur mycket skickligare de kan bli i att få en tackling, landa, att kunna hantera, ni ser kaoset som är precis som det är kaos på fotbollsplan, det är folk i vägen. Och den här övningen är faktiskt inspirerad av det ni såg med den här vägkorsningen från Hanoi. Detta är faktiskt, har jag hittat på ut efter det och tänkt att men det är ju så här fotboll är. Om jag kan bygga såna här övningar där det är lite kaos så spelarna tvingas hantera tid och yta. Precis som att de personerna i trafiken där tvingas hantera tid och yta. Så tror jag att man kan ha nytta av det på planen sen. Men kom ihåg, de här övningarna med en tackling så här, de är väldigt krävande. Och ni ser att det är också risk att man krockar och så vidare. Så man får börja försiktigt. Och det var därför jag visade de andra filmerna tidigare, för att visa på hur man kan successivt liksom bygga upp det här. Så går vi vidare och avrundar snart här. Och då kommer ni se exempel på closed skills där uppe. Det vill säga tjejen där, hon vet precis vad som ska hända. Och hon får jobba med ett band i sidled. Där nere så är det mer reaktivt. Jag vet inte vad som ska hända. Jag säger till, eller jag följer en spelare som löper mot en kona. Och jag ska följa efter den spelaren. Så den här typen av övningar hoppas jag ni ser att det är skillnad på. Kontra då att jogga runt planen och att sitta och statiskt stretcha. Liten sammanfattning av de olika delarna vi har gått igenom. Försök göra lite men ofta. Lägg in lite varje dag. Du som har ont om plantid, ska du ta plantid och jobba med de här övningarna? Om du bara har 60 minuter på planen. Och då är mitt, för det kan ju vara en fråga som folk sitter med här. Att jag har ju bara 60 minuter. Hur ska jag få in allt det här liksom? Då är mitt tips att innan träningen börjar på själva planen, innan ni börjar med bolldelarna, så ta 10 minuter, 15 kanske, på en liten yta utanför planen och gå igenom de här fem olika delarna. Aktivering, dynamisk rörlighet, löpteknik, fotarbete, hoppa, landa, löp. Gör det utanför planen och sen när du väl kommer på planen sen så kan du ägna hela träningen åt att spela fotboll med spelövningar och färdighetsövningar som har med bollen och lagets arbetssätt att göra om man har en begränsad plantid. Annars så kan man få in det på planen som jag försökte förklara här, att man mixar lite grann med en bollövning och sen så har man de här olika momenten då. Presentationen idag som jag inledde med att säga är en presentation där jag kombinerar lite grann av mina olika roller som jag har i fotbollen. Det var också syftet att kunna göra det och bjuda på det och ge det så att säga. Och jag har redan berättat lite grann om ÖSK och lite erfarenheter jag har och om Svenska fotbollsförbundet och förberedelseträningen. Men jag vill också erbjuda dig som lyssnar här idag att ta del av den appen som jag har startat tillsammans med John Albåge, som är gammal, han är fortfarande fotbollsmålvakt. Men han har spelat i ÖSK bland annat och i många andra lag.
Vi har tagit fram en app just för att hjälpa tränare med små enkla program, 5-6 minuter långa med 8 övningar, och så klickar man på det programmet som man vill ha och sen kan man bara följa det programmet. Det är övningar som är, man kan göra utan redskap. Vi har egentligen bara ett program med redskap, och då är det med sån här miniband som är i det, redskap, i det programmet. Annars är det övningar som man använder med kroppen som belastning. Och till exempel efter träningen, om man vill ha lite styrka för sina spelare under 5-10 minuter kanske, så kan man välja ett program här, eller man kan göra uppdrag till spelarna att ni får välja ett av de här programmen, lätt, medel, hård eller så vidare. Så ska man följa det programmet och så avslutar man träningen med det till exempel. Och vi har också en uppdaterad version faktiskt som släpptes bara för någon vecka här sen med just knäkontroll och med lite extra minibandsövningar och extra bålövningar och även för målvaktsfys och lite så som finns i den här appen. Så alla ni som lyssnar här kommer ha möjlighet att ladda ner den här appen. I sig är gratis att ladda ner, och man har alltid tillgång till 2 program helt gratis. Sen så är det då att man får köpa de andra programmen som finns här i. Och, men vi har bestämt det att alla som är med och lyssnar på den här föreläsningen idag får ladda ner 5 program gratis. Så de här 5 programmen som syntes här med lätt, medel, hård, elit och proffs. De 5 programmen får man av mig. Om man mailar till mig eller man skriver sin mail i den här chatten, så tar jag del av den mailen från Daniel. Och sen så kommer jag maila tillbaka hur det går till och lite grann hur många spelare du har i laget. Så, och ledare och så, eller i klubben, så kommer alla få tillgång till alla de här programmen då. Då fyller man in kod i appen och sen så startar man om appen och sen så kan man börja träna efter det. Så, och sen så som avslutning så ska jag också ge ett erbjudande om miniband som många är intresserade av. Och som är en någonting som jag, det är ingen stor grej i min business om man säger så, utan det är en liten grej som jag har men som folk är intresserade av. Normalt sett så kostar de 75 kronor de här minibanden, men nu för dig som lyssnar på det här så blir det lite rabatt på dem. De kostar 45 kronor styck istället. Så om du är intresserad av det så kontakta mig. Är du intresserad av Svenska Fotbollförbundets utbildningar, där det finns jättemycket bra material, så tycker jag att du ska gå in på de kanalerna som finns via ÖLFF och hitta de tränarutbildningarna, och det finns jättemycket fint videomaterial. Och har du några frågor mer specifikt, kanske om något ÖSK-relaterat, hur vi gör något moment eller så, så berättar jag jättegärna om det också. Men jag har kort tid här, så det finns inte, man hinner inte gå igenom allt. Utan förhoppningsvis i en omfrågestund så kan jag spela in en film till och kanske gå igenom någonting som du vill veta. Så, Daniel. Ja, stort tack Jimmy för den här föreläsningen. Vi har inte fått in några frågor i chatten här, och det kanske krävs lite distans till webbinariet också för att komma på lite frågor. Så jag tänker att de har ju...